Isak, vad, vad är det här? Jag tror det är ett segment till Månes med Månadens med med McKlunky, podden vi gör, den större podden? Ja, precis. Som handlar om serietidningar, sci-fi och... Annat? Äh, annat, och sånt. Stupedeltar. Precis. Det så. Ja, men fan vi Då lyssnar vi. Ja, yeah, mycket det är. Då ska vi ta en titt i filmkalendern. Vad kommer härnäst och vad har varit? Så, då ska ni vara väl välkomna till filmkalendern. Det är näst sista segmentet som släpp och det sista segmentet i podden innan vi slutar rekorda här och går hem och gör något annat. Men eh, i eh, filmkalendern så ska vi eh, ge en recension på Ant-Man and the Wasp. Och sen ska vi spekulera lite i fyra kommande filmer som kommer i mars månad. Och lite vad vi så här, tänker om dem. Mm. Ser fram emot och Och för att vi har spelat in rätt länge och vi ska ta de andra snabbt. jag måste röra tänk, mig. Ja, så tänker jag att vi tar eh, och börjar med det stora så att vi kan avsluta snabbt sen med de andra. Let's go. MacLunke. Ja, så då tar vi Ant-Man and the Wasp. Quantumania. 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 Och vi ska inte spoila oss mycket i det här segmentet. Nej. Så Det kommer bli kortare på grund av det. Ja. Uh, overall tycker jag ändå... Okay, jag, vill inte, jag vill inte sätta betyget än. Men overall tycker jag ändå att det är en bra actionfilm. Ja. Uh, det är coola, intressanta koncept. Men det är också så här barnsliga inslag som gör att det lite så, de jättestora, viktiga delarna kör de över lite för lätt. Ja. Jag, det är liksom inte samma mörka slags Jag har nästan samma upplevelse på den biten men skulle beskriva det mer som att det är väldigt snabba ryck med när saker händer och det är väldigt ytligt. Alltså, mm. det, det, det är rätt coola koncept som hade de låtit dem utvecklas och andas lite mer och förklaras lite mer hade kunnat vara väldigt bra. Men nu var det som att de liksom det var som att de hade en tidspress på sig att få klart sätt, så att det är lite så placeholder-aktigt. Alltså så här, vissa yeah. saker kunde skrivas om och fördjupas lite så. Jag, vill så här, lo, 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 jag vill inte heller ge den betyg, men låt säga att jag säger att det är en sexa. Sex av tio marvel film Så den är i lägre segmentet men den är inte sämst. Den är liksom inte Tor 2 och den är inte Nej eh, 4. Men den är steppet över det, men den är ju absolut inte Winter Soldier heller. Som den är, liksom är inte endgame tier. liksom. Nej, precis. Nej, nej, absolut. Men ähm. låt, låt, låt säga att den är där. Hade de jobbat Alltså hade de hade gjort vissa saker på lite annorlunda sätt, hade det blivit en kanske sjua, till och med åtta. Absolut. Så att, yeah. Men det är svårt att prata om en film som de inte gjorde. Nej, så, precis. Så, så jag vill alltså... inte försvara den. Det är inte det jag säger. Det, är bara, det gör mig egentligen ännu mer besviken. För att där är, där är förutsättningarna för någonting som är mycket bättre än vad det är. Yeah. Och så, det, det är ju så omöjligt att göra den här filmen utan att göra det här, men det är för mycket CGI. Men de är ju i det quantum round hela filmen. Det blir för mycket bara CGI-gröt av det ibland. Yeah. Alltså, de hade kunnat strukturera upp miljö, vissa miljöer på andra sätt så att det inte bara kändes som att de står i en green screen hela tiden. Eller om de har använt The Volume kan de också ha använt mycket som är den här andra teknologin. De använder mycket nu. Till exempel Mandalorian. Att man så skärmen. Ja, precis. Jo, nej men alltså absolut. För det håller jag med om också. Det är ju gigantiska mängder CDI för att de är i Quantum Realm. Ja, det, så det, uh, de, de, de kommer och... inte undan. Men jag vet, mm. det, det blir väldigt uppenbart. Liksom, ja, de, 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 det är som du säger. De hade kunnat göra andra uppsättningar. De, de använder vissa ställen som är mer humanoid restaurang typ, och liknande så här, yeah. så, som de kan använda fasta miljöer till. Men yeah. det använder de också en hel del yeah. på grund av plattformarna och utsikten och sådana grejer. Yeah. Så, och sen blir det ju det att de har gjort mycket action och de har försökt göra häftiga coola scener yeah. och sådär. Men den ondingen de slåss mot, han är ju typ tekniskt sett lika stark som Thanos. Yeah. Och han, han förlorar väldigt lätt yeah. känner jag spontant. Liksom. Så. Ja, men förlorar ju, men det är inte som att han förintas heller. Alltså... Får inte spela så mycket här. Men... <laughs> men det är alltså om man ska gå på extra -scenen, men... Ja, vilken av dem? Eller ska säga det var den alltså... med Council. Ja, precis. Ja. Men det kan vi inte ta i förklädet. Det kan vi ta efter så fall. Men alltså överlag, ja. jag skulle säga att det är en sexa. Ja. Ja, men... eh, kanske sex och en halv. Men det är fortfarande här. Jag, yeah. Det är lite barnsligt inslag tycker jag. Lite för mycket hopp och snabba ryck på vissa yeah. grejer. Eh, men det, ändå, det var cool CGI. Eh, det, var, det var liksom helt en... Helt okej okay story. Alltså, ja, den övergripande story tyckte jag var helt okej. Okay. Alltså, det... här... Ondingen vinner lite, godingarna vinner ja, lite. Det... Lite så fram och tillbaka. Ja, och, inte bara... jag kan sammanfatta så här mitt betyg på filmen som det var väldigt många bra idéer som kunde exekutas bättre. Yeah. Det är liksom, så, exactly. Ja, exakt. den jättebra, kunde de gjort lite annorlunda? Ja, Absolutely. det kunde de. Och för, för att säga några dåliga saker till om den, ville säga några positiva saker om yeah. den sen. Yeah. Eh, den heter Ant-Man and the Wasp. Det är knappt någon The Wasp alls med i filmen. Nej. Det är väldigt liten Wasp. Väldigt om man wasp, inte räknar ja. alltså, the, the Wasp den äldre. För det är väldigt mycket med henne i. Alltså Michelle Pfeiffers karaktär. Yeah. Som var The Wasp back in the day. Mm. Så att man hade ju kunnat argumentera för att, jo men det visste du Wasp, för att det delas av två karaktärer. Och the, the om Wasp. man lägger ihop deras screentime så är det mycket The Wasp. The Wasp är med. Ja, yeah. yeah, The Wasp är med. <laughs> det är typ... the, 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 the man Quantumania, The Wasp was also there. Ja, yeah, precis. Det yeah. är I den was, filmen. I was och och det tycker jag är lite dåligt. Um, med med? Det kunde varit mycket mer delat. Antingen det eller döpa om filmen. Karaktärsutveckling ant man så är kan liksom kan yeah. Anthem, det läget. Like, yeah. Och det får vi inte jättemycket av. nej det är väldigt mycket äh, mer såhär familj, amerikansk familjeresa. Det är mer som en uh, after liksom. En, Men, uh... Ja det påminner lite om Avatar 2. Det här, en amerikansk familj som är ute yeah. på semester bland yeah. indianerna ja, typ. Ja det är faktiskt en rätt bra liknelse. Det, det är det, liksom det, lite det, den känslan. Ja. Så här. Och då, de separerades i en djungel och så. Ja. Alltså, det, det, precis, så det skulle lika gärna kunna vara. Ja, yeah. precis. Det är lite så medioker. Med tanke på vad de har att spela med vem de har att spela mm. med i Ondingen så blir det en jävla skillnad. Men det är ändå värt att se, yeah. lårmässigt jävligt intressant yeah. mot framtiden. Alltså... Positiv sak då, jag tyckte alla gjorde ett bra insatser. Alltså yeah, det, det, absolut. den är väldigt vä välkastad mm. och alla gjorde sitt jobb. Yeah. Det var bra. Absolut. Alltså det, det, på, på det sättet är Marvel fortfarande top tier. Yeah. När det kommer till de bitarna, de måste bara sluta bli sämre på de andra bitarna. Alltså ja, regissörerna måste göra ett bättre jobb. Eller ja. skrivarna. Ja. Alltså, det, I det här fallet så är det väl skribenterna egentligen. Ja. Sånt behöver vi göra. skriva det bättre överlag. Skriva det bättre. Ja. ja. Så får vi... Alltså, är bättre vi får, manus. Ja, vi får se framåt. Det är varannan nu. Så ja. nästa film kanske Ja, det, man kan väl se lite <laughs> Vi får hoppas på ja. en åtta, en nia igen. Ja. Vi mm. behöver någon. Nia. Jag kan, det här hade en, kunnat vara en nia. Quantamania hade kunnat vara nya. Ja. Om de bara hade gjort det ja. lite, lite bättre. Ja. Men, nej, äh, äh, ja, det är svårt. Äh, sen har vi fem sna... fyra snabba. Ja, fyr, fyra snabba, fyr, fyr snabba yes. som vi bara ska se fram emot lite. Nu ska vi se här. Shazam på. Yes. Fear of the Gods kommer Indeed. i Mars. Jag tyckte den första var bra. Det var, det, det, det var mer en så DC does comedy. Ja, eh, faktiskt. Och de var bara ex, execution på den tyckte jag. Jag gillar... Yeah. Eh, jag, jag har inga... Jag är inte dåligt att säga om den egentligen. Jag, jag gillar skådisen. Yeah. Eh, skåd båda skåd två? Ja, yeah, skådisarna ska jag säga. För båda delarna av CSM gör de väldigt bra. Yeah. Eh, och gör sig fram emot två vi får ja. se uh, lite längre fram hur det blir med första trailern och sådär. Ja. Sen är detta också en film som uh, är under uh, liksom halshuggning uh, från uh, Black, DC. Black att... Adam? Ja, ja, Eller vad ne du? Nej, jag tänkte på hela James gunn prylen det, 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 det här ja, är ja. Den, den gamla erans planering. Yeah. Det så att ju... det, det, det kommer inte bli mer av detta. Det är ett avslut uh, av nuvarande 25. Ja, det. Sen får vi se vad som händer med det. Absolut. Kanske blir det mer, men Elseworlds. Shazam är ju med i animerade filmerna ja. eh, framåt också. Ja, senaste filmen till ja. och med. Och han är med äh, i Young Justice tror jag också en del. Yes. Som, I alla fall bakgrundsrakten. Yep, yep. uh, han är väl ledare där om inte jag kommer ihåg. Yeah. Han är med och hjälper till några lagledare. Ja, något sånt. Mentor typ. McClunkey. Sen hade vi 65 65. som vi ser fram emot. Och det var väl Adam Driver, uh, nånting, nånting, planet, tid, dinosaurier. Exakt. Det, det är väl typ det jag vet. Och Konceptet, konceptet verkar intressant. Vi får se hur de exekverar det. Det är ju det som är det svåra ja. i de här lägena. men Jag brukar väldigt gilla unik Adam historier. Driver. Jag har inte sett han i någonting dåligt. Nej. Och när det är dåligt så är det inte hans fel. Nej, alltså, uh, som person så är han ju ja. definitivt vettig. Och, och det är väldigt... Uh, kommer, det är en frisk fläkt att ha någonting som är dinosaurier som inte är <laughs> Spielberg Park. och Jurassic Park. Yeah, no. Det är väldigt uppfriskande. Är det, det enda andra moderna jag känner till en, en serie som bara fick eh, två-tre säsonger som heter Terra Nova. Yeah. Som var rätt bra, men det var också Steven Spielberg som var inblandad där. Så att det är lite också... Det är, sant. Eh, det är, sant. Det är det. Lite hans era. Yeah. Eller hans typ. Yeah. Nej, så det skulle bli intressant att se. Yes. Eh, är vi jag... McClunkey. Och sen har vi en av mina absoluta favoriter, eller filmseriefavoriter, det yeah. är John Wick, 4. John Wick 4. Jag trodde aldrig de skulle komma så här långt. Nej. Faktiskt. Ja, har han dödat alla maffiabossar? Han har inte gjort det va? Äh. De det är ganska många. Ja, ja, men ja. Vad fan? han får döda maffiabossarnas maffiaboss. Ja. Så löser vi det. Okay. Ute i öknen. Det kanske är det som händer nu. Ja. Äh, han, nu har han ju tekniskt sett förklarat krig mot allt. Okay. Så nu är det ju även hans alla bästa Alla på gatan, han bara ja, gått och Hans bästa vän typ, <laughs> har ju förrått honom. Så ja. att nu är det verkligen här, okej, okay. alla ska dö. Ja. Uh, och underjordens kung ska ju bara ge honom alla vapen han kan och så yeah. bara gav han ut och dödar alla. Nice. Och det, det var ju där vi slutade i trean, yeah. får vi se om han fortsätter i fyran. Ska det ska bli intressant. Ja, yeah, det är... Jag gillar konceptet. Han är väldigt lösningsorienterad, han han är Väldigt rimlig. Ja, yeah. yeah, yeah. och lösningen är alltid skjuta folk yeah. i huvudet. Yeah. Det, är... Yes. det är som de brukar säga, lös vold, eller våld löser de mesta. Ja, yeah. um, löst våld. Och, <laughs> och spring med saxar. Ja, yeah, definitivt. Yeah. I hans fall pistol. Har, har vi mer oss om Det är c mål c mål egentligen. Han skjuter folk i två timmar. Ja, yeah. yeah. uh, effektivt skjutande av folk. Han gör yeah. det väldigt bra. Jag yeah. tycker den är i klass med kombination av Matrix och Mission Impossible. Yeah. I like it. Jag gillar skådisen överlag. Uh, så att jag ser fram emot den. Men jag tror det kommer vara sista. Yeah. Om vi ska vara så. Det kan hända. Yeah. Göra nya reboots bara. Yeah. <laughs> De, de rebootade Matrix. Ja, de gjorde ju det. de gjorde det yeah. de kommer mer där dock, det tror jag inte. Nej, det var nej, Det var, var fyran, det inte var ettan igen. Exakt. Exactly. Nästa film som kommer i mars är också din expertis med. Ja, det är Dungeons and Dragons. Jag har, sett, jag har sett någon trailer. Jag tycker det så bra ut, jag ser fram emot den. Ja, alltså. Det är ju det. Det är lite så här. Representera Dungeons and Dragons är alltid intressant. För att det, du kan göra precis vad fan du vill. Alltså Dungeons and Dragons är ju allt från vanliga dödliga äventyr som vi har sett i fantasy i all oändlighet. Till de mest obskura sakerna vi kan tänka oss typ. För det börjar helt och hållet på hur spelarna gör det. Ja. Vi har ju redan en animerad serie, eller animerad, jo, en animerad serie ja. som går från då Dungeons and Dragons-temat. Ja. Men det är ju deras egna shenanigans som grupp. Ja. Och De är väldigt unika, och de är röstskådisar allihopa och har varit med i gänget länge. Ja. Så det är, det är ett intressant koncept. Uh, men vi får se, nu, det, yeah. nu är detta inte animerat Nej. utan det är live action. Uh, så uh, vi får se. Yeah. Sist vi pratade om det här så konstaterade jag att, eller jag lyfte tanken på att de kan göra en sån här grej före och efter filmen utspelar sig. Eller på något sätt kan det vara att någon börjar eller slutar spela Dungeons and Dragons. Så de klipper till det är bara en liksom, kampanj. Såhär, det, det är fem finniga barn i någons källare. Ja, liksom. det, och sen så... får man se filmen, och sen är det klippt klipp till dem. Det som... Uh, um... Uh, le Lego the movie. Ja, eller även... Ja, Lego the movie är bra, men jag tänkte på, fan vad fan var det jag tänkte på? Ah, jag har tappat tråden. Dungeons and dragons ser vi fram emot. Det gör vi definitivt. Ja. Jumanji tänkte jag på. Uh, där det är ju alltså det är mest den grejen att det är, de, det är barn som representeras av alla Ja, Jaha, du tänker så. Uh, yeah, yeah, yeah. På. Men uh, detta var filmkalendern tror jag. Ja. Yeah. Och eh, ni är välkomna tillbaka och lyssna på filmkalendern nästa månad när vi pratar om denna månadens filmer och nästnästa månads filmer. Yes. Och eh, vi har andra segment igång just nu, nyheterna och månadens ämne som också kommer som segmentpoddar och som helt avsnitt en gång i månaden och en gång varje vecka beroende på om det är ett segment eller huvudavsnitt. Hoppas den där meningen made sense. För det <laughs> gjorde den i mitt huvud. Välkomna till Youtube. Yeah. Vi brukade förr ha att vi eh, läser upp lyssnarbrev men det gör vi inte längre för att där kom alla några. Så skriv inte oss så att vi kanske kan börja med det. Det hade varit trevligt att höra från er. På, eh, ja, som kommentar under på Youtube. Eh, Soundcloud på eller in... Soundcloud iTunes. Kan eller kommentera. iTunes kan man ge en recension och ni kan bara ge en etta om ni bara vill kontakta oss. Men ge oss helst en femma och sen skriv, då, skriv hur dåliga vi istället. Ja. Yeah. Men ge oss en femma. Ber, berätta det. varför. Ja, berätta varför. Och yes. så kan vi läsa upp dem också. Ja, där är ju faktiskt en podd som har hate mail <laughs> äh, Har dem yeah. äh, Där... Äh, with an eight in it. Jaha. Och det är aldrig åtta hate mails Nej, okej. Okay. <laughs> men, yeah. men det är hate mail Men det är hate mail Ja. Yeah. <laughs> äh, och det, något sånt hade vi också kunnat införa. Det hade varit skitroligt. Det är, ja, det är bara att skriva Positivt eller negativt. Yes. Ni kan uh, hitta mig på Twitter om ni letar också. Någonting. Johan O Persson eller något sånt. Men man kan också bara äta eller hashtagga Månads McClunky i, i alla möjliga stavningar. Så hittar man det. Do it. Do it. Nästa månad ska vi eventuellt prata om massa teknologi och mm. uh, Star Trek. ja just det. Uh, Och ska ha en gäst. Så häng, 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 häng gärna med då. Det kan bli nästa månad men det kan också bli näst, nästa månad beroende på det semester och sånt liksom. Ni får hänga med. Ja, ni får hänga med. Det kommer i alla fall hända i år. Det kan jag lova er. Var det där en podcast, Isak? Jag tror fan det var en podcast. Ja. Oh, härligt. Eh, tack för att ni lyssnade. Hej då. Hej hej. Johan, vad var det som tog slut? För det var ett segment från podcasten Månadens Oj, shit, är det slut? Ja, nu är det slut. Men du kan lyssna på hela podden inne på JP's Variety eller där poddar finns. Den heter Månadens och och brukar vara ungefär en och en halv timme lång. Beskrivning nedan? Beskrivning nedan. I Perfekt. Och, ja, precis. I kommentarerna och allt.